Då har vi Urban Karlsson här. Jag har presenterat en ny spelare idag. Ville Torola, va? Ja, vi gjorde klart med Ville idag. Han har skrivit på ett 3-årskontrakt för IBK Dalen. Så det känns riktigt bra. Om du ska beskriva Ville som spelare? Ville är ju en center som har senaste säsongen spelat med OLS i finska högsta ligan. Och en kille som kan spela både center, back och forward. Allround kille som vill satsa hårt för att komma in i det finska landslaget och göra bra ifrån sig SSL. Och vi har sagt att ja, men det känns kul att han vill köra med oss. Och han var här och tränat tidigare och så. Så har vi valt att signa med Ville. Ja, rightare eller leftare? En leftare. Betyder det här att truppen är klar nu eller är det fler pusselbitar kvar att lägga? Våran trupp är aldrig klar. Vi jobbar alltid vidare på den, så att det är inte klart. Ett namn som Alexander Bodén, händer någonting mer där? Ja, vi jobbar på det och hoppas Alex kommer fortsätta spela med oss. Så att vi får se. Jag kommer ha möte med Alex imorgon bland annat. Ja, det låter bra. Tackar vi för intervjun. Tack.